Irem gör en semla av Learn Swedish with Short Stories. Om du gillar videon, klicka gärna på tummen upp och dela den med familj och vänner. Vi är så tacksamma och glada för ditt stöd. Tack! Efter berättelsen kan du testa dig själv med frågor och svar. Länken till videon med frågor och svar ligger under den här videon i beskrivningen. Kom ihåg, när du tittar på videon en andra gång blir det lättare att komma ihåg de nya orden och meningarna. Det är måndag den 27 januari. Irem är på jobbet. Du kommer väl ihåg att det är semmeldagen imorgon, säger hennes kollega Pamela. Ja, självklart, svarar Irem snabbt. Men Irem förstår inte riktigt. Vad är semmeldagen? Ha en fin kväll, säger Pamela. Tack detsamma. Semmeldagen. En dag när många människor äter semlor i Sverige. Kollega. En person som du arbetar med. Irem. Kollegan Pamela. Det är en liten by. Husen står nära varandra och har snö på taken. Gatorna är smala och gjorda av sten. Längre bort syns en stor kyrka med ett högt torn. Smala, inte breda. Längre bort, en bit längre fram, inte nära. Torn, en hög byggnad eller en del av en byggnad som står upp. Det är tisdag den 28 januari. Klockan är 3:15. Irem är hemma i sitt kök. Hon har långt mörkt hår och stora örhängen. Irem har på sig en ljuslila blus och ett vitt förkläde. Örhängen. Smycken som man hänger i örsnibbarna. Förkläde. Något du har på dig för att skydda dina kläder när du lagar mat eller bakar. Irem hittar en video som heter Irem gör en semla. Hon sätter på videon och följer instruktionerna. Okej, först ska jag vispa grädden, säger hon högt för sig själv. Hon gillar att prata för sig själv. Jag börjar med att ta fram en bunke och en elvisp. Instruktionerna. Steg för steg beskrivningar. En bunke. En elvisp. Irem tar fram en semlebulle. En semlebulle, 3 semlebullar. Nu ska jag skära av toppen på bullen så att jag får ett lock. Då behöver jag en kökskniv. Skära av. Dela. En kökskniv. Locket på bullen. Så, nu ska jag lägga mandelmassan i mitten. Sedan täcker hon med grädde. Mandelmassa. En blandning av malda mandlar och socker. Mandelmassa. Täck med grädde.
Nästan klart. Nu ska jag bara pudra med lite florsocker. Pudra. Strö ett tunt lager. En sil. Pudra semlan. Titta, min semla är klar, säger hon nöjt. Hon sätter sig vid bordet och smakar på semlan. Hon ler stort. Det här med semmeldagen var en riktigt god idé. Jag måste dela videon med alla jag känner. En semla, 2 semlor. Det är sen eftermiddag i den lilla byn. Solen går sakta ner. Längre bort syns en stor kulle täckt av snö. Den smala gatan är tyst och stilla. Och luften känns kall men rofylld. Det är en vacker avslutning på dagen. Sakta, lugnt, långsamt. Längre bort. En bit längre fram. Inte nära. Tack för att du tittade. Kom ihåg att klicka på länken här nere under videon i beskrivningen. Och just det. Dela videon med familj och vänner. Ha det fint!